kan du komma på, Selin? Driven. Skulle jag kalla mig själv driven? Ja. Men det är sant. Du har ja. Kanske jo. Du är jättedriven. Jo, men jag tror... Du är superdriven. Ja, kolla så arg. Jag skulle beskriva mig själv som... Ganska konstig kombo. Jätteenergisk. Men också väldigt lugn. Och positiv. Min reaktion när jag fick veta att jag var gravid första gången. Alltså jag blev glad. Men jag hade fått en bild av att man skulle vara så här superglad. Och typ så här springa runt och bara, jag är gravid. Men det var första gången någon slags oro skickade in. Att jag bara, jag är glad. Men får jag vara glad än? För det känns ju som att det inte är så säkert att liksom det kommer gå bra. Så att jag trodde nog att jag skulle vara mycket, mycket gladare. Jag var ju typ lite mer orolig. Min reaktion andra gången jag blev gravid var en chock. För att jag hade tagit min tjejkompis shots den här helgen. För att hon var gravid. Och sen, det här var liksom på lördagen. Sen på söndagen skulle jag få min mens. Och när den inte kom så hade jag så här... Det här känns inte bra, för jag brukar vara väldigt funklig. Den andra gången jag var gravid så berättade jag för Jakob genom att väcka honom typ 04.00. Och bara, jag har kissat. För just det, så här tänkte jag på kvällen. Jag tar testet imorgon bitti när jag kissar, för det ska vara första kisset. Så råkade jag vakna 4. Och då kände jag så här, jag kan inte kissa nu och sen igen. Så då, ja. Och han vaknade ju till och bara, vad du säger liksom. Så sen när båda vaknade typ vid 7, då var det så här. Okej. Okay. Ja, vad gör vi nu då? Det som skiljer sig mest mellan mina två graviditeter är ju nummer ett, att med Frans, första barnet, så vilade jag ju maximalt. Och det gjorde jag ju inte rond 2. Och sen så med Frans, alltså vårt första barn, så mådde jag inte illa en gång, inte en sekund under hela graviditeten. Med Selma så mådde jag illa mellan typ vecka 5 och 10. Och därför så anade jag kanske att det var ett annat kön. För mig var det inte så stor skillnad att föda barn i Sverige eller USA. För att jag valde bort att föda med min läkare i USA. I där födde man med läkare, inte med barnmorska. Men jag var inte så nöjd med sättet min läkare tyckte vi skulle föda på. Så att jag... sa nej till henne typ vecka 27. Och sen så teamade jag upp med en doula och en barnmorska. Och så födde jag med dem istället. Så att på så sätt så var ju mina förlossningar ganska lika. Och min barnmorska i USA, hennes företag hette Fika Midwifery. För att hon inspirerades av Sveriges förlossningsvård. Så det kändes så här som en perfect match. De främsta fördelarna med att med sig en doula på en förlossning tycker jag är att... Alltså det viktigaste i ett förlossningsrum, eller vart man är föder, om man föder hemma eller på sjukhus, är ju att mamman känner sig trygg. Känner sig mamman trygg så kommer förlossningen oftast gå framåt och barnet känner också att mamman är liksom trygg. Och jag tror att det är få personer som kan göra en så trygg som någon som du har lärt känna under graviditeten, som har stenkoll på förlossningar och som vet exakt... Hur den ska guida dig, vad du behöver, vad du söker under en liksom sån liksom stor grej. Så för mig var det också att hon var ett jättestöd till Jakob. Alltså, partnern eller den föderpartner du väljer att ha med har ju typ den största uppgiften i rummet. Förutom då mamman såklart. Men alltså just för att om du inte känner dig trygg så brukar du ofta stanna upp. Och... Jag tror att om Jakob inte hade haft så tydliga uppgifter från doulan så hade inte heller han känt sig trygg och det hade jag känt av. Så han var liksom stencool och visste exakt hur han skulle stötta mig, vilket gjorde mig... Jag kunde bara vara i min bubbla för han löste resten. Jag hade bjudit hon Dr. Shefali, så hade jag bjudit Dr. Mark Hyman och Dr. Amen. Ja. Bara Dr. Ja, vilket gäng. Alltså 100% Dr. Mark Hyman. Han heter så på Instagram. Han är så här, specialist inom kinesisk medicin. Hade bjudit Dr. Shefali, en parenting coach. Kan du ge mig alla tips? Så hade jag bjudit
Han heter på Instagram doc_amen. Jag vet inte vad jag ska laga till de här, för alla de här är säkert supernyttiga. Så att jag hade bett Jakob laga middagen. Den största skillnaden går från 1 till 2 barn. Alltså grejen är att vi kände jättemycket av, vad ska man säga, enbarnschocken. Alltså 0 till 1 var jättestor skillnad för oss. 1 till 2, alltså jag vet att det kanske är provocerande för vissa, har inte varit så stor alls. Men största skillnaden är väl kanske att Selma har ju stulit lite mig från Frans. Och att typ när jag ska natta dem så får Frans ofta sitta i soffan och vänta. Får lite dåligt samvete när han sitter där. Men annars, alltså de är så gulliga mot varandra. Så det, alltså peppar peppar, so far so good. Vi får se, det kanske kommer. Min syn på föräldrarollen sen jag blev mamma har förändrats totalt. Jag tror att det är vanligt att man bara går in i mammarollen och använder de liksom, vad ska man säga, verktyg som ens föräldrar har gett en själv. Alltså man använder samma sätt att uppfostra på. Men jag har verkligen utvärderat själv och så här försökt komma på hur jag vill att vi ska vara som föräldrar. Eller jag, framförallt som mamma. Och jag har så här försökt se över vad som är sånt som jag bara gör, fast jag kanske inte vill, versus hur jag skulle vilja göra. Så att det har förändrats alltså jättemycket. Det jag packade med till BB som var helt onödigt var nog alla barnkläder. Alltså nu vet man ju inte längre man blir kvar. Men vi var liksom in ut båda gångerna. Och även i USA så stack jag ju hem så fort jag fick chansen. Så vi låg ju typ mest hud mot hud tills vi kom hem. Så att alla kläder var rätt onödiga. Men jag hade ändå laddat upp ifall. Man vet ju inte om man blir kvar längre. Men alltså jag hade alldeles för mycket bebiskläder med mig. Okej, det jag inte hade klarat mig utan på min första förlossning. För jag födde första barnet i mars, det var ganska kallt. Då hade jag med mig en kashmirkofta som jag har kvar. Och den hade jag, jag tror både när jag kom in och sen så typ så fort Frans hade kommit ut så var jag liksom, jag hade ingenting under, men jag hade den här kashmirkoftan hela tiden typ som jag kunde mysa i och amma i. Den var så skön. Jag hade gravid cravings med båda. Med Frans så åt jag så sjukt mycket gröna äpplen, fast jag brukar vara allergisk, men det var jag inte då. Så jag tog väl igen min dos, tror jag. Chokladmandlar. Alltså det var helt brutalt som chokladmandlar. Mandariner. Och med Selma, alltså mitt rostmaxintag var liksom utöver vanliga. Det var, jag kunde liksom inte sluta sen någon hade kommit ut heller. Så jag har typ kompisar nu som kan messa mig när de äter rostmackor och bara, jag tänker på dig. Jag bara, ja, jag förstår det. Mitt bästa relationstips är nog att, ja men dels att prata, för att jag tror det hjälper jättemycket. För ibland kan jag tro att man kan ha tankar av att tänk om den här tänker så här just nu och så är det inte alls så. Men också, det här kanske inte alla håller med om, men i vår relation i alla fall. Alltså vi har inte så höga krav. Alltså det är verkligen så här. Alltså jag vet inte, sen Frans kom för 4,5 år sedan. Alltså vi vaknar upp i olika sängar. Sover knappast aldrig med varann. Hela sommaren hade vi varsitt barn. Alltså vi har verkligen inte haft så höga krav och inte heller känt att vi behöver det. Och med, när Frans kom som är vårt första barn så hörde jag så mycket om att man måste gå ut och dejta och hit och dit. Så jag drog med Jakob massa dejter och vi satt där och bara, alltså allt vi ville var att ligga i soffan. Men så gjorde vi det för att man borde det. Och jag säger inte att det är att fel att gå ut och dejta, men för oss var det så här. Alltså vi älskade att bara ligga på soffan och typ inte prata. Min mammaförebild utifrån Instagram är hon jag skulle bjuda på middag, Dr. Shefali. För att hon är en parenting coach. Och så som hon pratar om uppfostran, det inspirerar mig jättemycket. Men jag känner inte henne och jag vet inte hur hon är som mamma precis. Men också utifrån Instagram, Maria Boda. Hon har skrivit, jag tror att det är 4 böcker nu. Älskar också allt hon delar som kommer till uppfostran. Men sen så tänker jag alltid att alla mammor gör ett gott de kan. Och alla mammor är ju förebild på så sätt att
man gör det som man tycker är bäst för sitt barn, där man är i livet. Om jag har en fredagskväll för mig själv, så våra barn är rätt kvällspigga. Så vi säger att de har somnat 9 och jag ska gå och lägga mig mellan 10 och 11. 11 kanske. Då äter jag absolut Marabou som jag tar ut från kylen. Tänker ofta att jag ska ta ett bad, men det blir inte alltid så. Utan jag brukar ligga i soffan, raklång, ringa någon kompis eller typ kolla på YouTube. För att det gör jag aldrig annars. Men när jag själv, då liksom kör jag ett race på typ Luis Jorge och tänker att jag är i New York för en stund. Det är faktiskt helt sant. Jag kollar alltid på henne när jag själv. Nej, men alltså jag älskar Chinese gender calendar. Och varenda person som är gravid så börjar jag prata om det här och säga, får jag snälla göra Chinese gender calendar på dig? Jag skulle säga att det stämmer på 98%. Och många blir också chockade över att det faktiskt stämmer så väl. Det här är alltså då, finns ingen logik i det. Ingen liksom evidens, utan det är bara en Chinese sida där du skriver i mammans personnummer och dagen du tror eller vet att du blev gravid. Och så räknar den ut, kille eller tjej. Och det har stämt på mig båda gångerna. Och typ alla jag känner. Det är så jävla nice. 3 saker jag måste ha i kylskåpet är 100% Bregott, cheddarost och röd mjölk. Och fetaost. Får jag till en fjärde? Ägg. Ägg. Det bästa med mamma är att vi har blivit en familj. Jag har alltid drömt om en familj. Och det är så coolt att se 2 personer som är halva jag, halva Jakob, som blir 2 egna personer. Och att vi kan, att vi skapar ett liv tillsammans, vi 4. Det känns helt galet och så mäktigt. Det mest utmanande mamma skulle jag säga är att man, eller jag, har behövt lära mig väldigt mycket om mig själv. Alltså, det känns som att innan barn finns det alltid tid för att vila, det finns alltid tid för att sova ut, det finns alltid tid för dig själv. Och jag tycker att ens tålamod och karaktär och liksom med hela ens personlighet sätts på sin spets lite. Också typ ens prioriteringar. Så jag tycker att båda barnen har kommit med väldigt viktiga läxor. Saker som jag tänkte att jag borde ha lärt mig tidigare, men som jag har fått lov att lära mig med barnen. Men det har absolut varit utmanande i perioder att vara typ så här, extra trött, ha mycket på jobbet, kanske så mycket socialt under en period. Och så märker jag att typ barnen är extra needy och det är inte deras fel. Och då är det jag då som behöver vara the bigger person och liksom visa dem vägen. Alltså det är typ pinsamt att när jag var liten så här, läser man såna här kompisböcker så är det typ jag vill bli skådespelerska, designer, stylist, modell, artist. Så jag vill ju obviously bli känd. Alltså. Helt sjukt. Det var inte så att jag ville rädda världen, tyvärr. Egenskap jag tagit med för mina föräldrar i mitt egna föräldraskap är, alltså jag tänker att mycket var kanske personlighetsdrag, men alltså båda är väldigt positiva. Framförallt skulle jag vilja säga mamma, alltså typ så här, är vi på semester och det regnar, hon bara, åh, alltså det är precis vad jag vill idag, det är så bra att det regnar. Och varje maträtt vi äter, hon bara, det är det godaste jag ätit, och varje låt vi hör så är den bästa låten hon har hört, så det tror jag fått från mamma. Vad är det väl, alltså det, typ det lugna föräldraskapet. Alltså han har varit arg på mig en gång i hela mitt liv. Och jag har haft så sjukt mycket respekt för honom. Alltså så, liksom så här, det är mycket respekt. Så jag tror verkligen inte att man behöver vara så sträng och hård och höja rösten för att barn ska förstå. Utan snarare tvärtom. Alltså han har ju kört en lugn metod och jag bara, vacka. Medan mamma kunde så här småskälla på mig och då gick det in här ut här. Och sen så har jag nog också tagit med mig, alltså båda är väldigt levnadsglada och peppade på livet. De har ju gjort mycket. De har ju älskat att göra grejer med oss. Och vi har följt med på allt i princip. Och så kanske
Vad mer? Ja, men kanske det här, så här sociala. Alla mina kompisar när jag var liten ville alltid vara hemma hos oss. Nu vet inte jag än om Frans och Selmas polare kommer vilja vara hemma hos oss. Men när vi var typ, när jag var 16 så ville jag och mina kompisar vara med mina föräldrar typ hellre än att gå ut. De var ändå kul att umgås med och ja, men de är båda ganska ungdomliga. Så låt oss se hur det går för mig och Jakob. Vi kan ju hoppas på det. Men just det här med att de alltid haft så här, ja, med stort socialt umgänge. Och det har väl vi också tagit med oss, tror jag. Senaste sms:et jag fick på min telefon var: du som var mamma ett tag, skulle du ta med Bugaboo eller Jojo-vagnen på tåget? Jag tror jag skulle välja Bugaboon. För att det är ändå bara tåg. Så då tänker jag att det är ju najsare än, du skulle, alltså med flyg skulle jag absolut ta Jojo. Men Bugaboo till tåget, ja absolut. Du ska ändå av där sen i snön, du kanske vill väga. Ja, nej, jag skulle ta Bugaboo. Som att jag vore proffs.